Alltså det är så häftigt att arrangera. Jag är arrangör i Bodens teaterförening. Och det är att jobba inför en föreställning. Det här, du beställer föreställningen, du fixar bärhjälp, du marknadsför, du snackar med folk på stan. Och så kommer den här kvällen. Publiken kommer. Det här sorlet som är i foajén innan. Du sätter ner, man ser den här publikens glädje. Och så känner man så här att ah, det här har jag varit med och fixa. Sen kommer man hit, som i Göteborg nu, där kongressen och kulturministern står och ger massa med energi. Så tar man med sig det hem och jobbar. Föreställningen till exempel på bygdegården i Bredåker och sånt där. Det blir så konkret och det är det som är styrkan med den här folkrörelsen. Alltså att den finns från lokal till nationell nivå. Och det är det som jag tycker är häftigt och det är därför som jag har valt att engagera mig. Och det är därför jag tycker att Riksteatern är så bra. Och det här, ja men... Lilla orten Boden finns med i det stora perspektivet. Det är det som är häftigt. Jag tror jag stannar där.